Jag heter då Ann Kersell och som jag blev presenterad, så innan jag började på Rädda Barnen så har jag arbetat 10 år på Upplands Idrottsförbund och SISU Idrottsutbildarna. Och jag har också varit idrottsledare i över 20 år. Aktiv, förtroendevald och idrottsförälder inom idrotten. Men idag är jag här och prata om toppning och vad barn och ungdomar tycker om det. Men jag skulle vilja ha en liten snabb handuppräckning bara, vilka ni är, så vi får en liten känsla av att vi känner varandra lite. Hur många är idrottsledare här? Härligt. Har vi några idrottsföräldrar? Har vi några anställda? Har vi några övriga? Vad är då övrigt, kan man ju fråga sig, eller hur? Okej, härligt. Då rockar vi igång då. Med en liten härlig uppstart här. Okej, jag tänkte faktiskt börja med att visa en film. Har ni kört filmen? Härligt. Ja, men det var tanken. Jag skickade bilder och tänkte att det är nog bra. Då är ni väl bekanta med den. Då hoppar vi filmen. Och så går vi till den här som ni känner igen också, ni som jobbar här. Jag blev så otroligt glad när jag såg den här på er webbsida. Alltså en barnversion av Idrotten vill, kan det bli bättre än så, tänker jag. Det är ju fantastiskt, eller hur? Då blir man riktigt glad. Ni känner ju väl till Idrotten vill och grundprinciperna. Glädje och gemenskap, demokrati och delaktighet, allas rätt att vara med och rent spel. Det är inga nyheter för oss. Det vi ska kolla lite idag är ju hur det här hänger ihop med barnkonventionen på ett bra sätt. Vad är liksom barnkonventionen och hur kan vi relatera till den inom idrotten? Det är det som är frågan. Jag tänkte att vi skulle börja med några korta påståenden och se om ni vaknar så här tidigt på morgonen. Jag är definitivt det, för jag har sprungit som en dåre från alla håll och kanter, så att jag är verkligen med på banan i alla fall. Jag tänkte så här, att räcka upp handen om ni håller med i påståendet. Det är viktigt när Sverige vinner OS-guld. Ett gäng vinnarskallar här, det är härligt. Det är viktigt att Sverige tar sig till fotbolls-EM i sommar. Högaktuell. Nu är vi ju där, eller hur? Nu ska vi börja göra resten av jobbet också. I Sverige lyssnar tränare på barn och unga. Flickor och pojkar har samma möjligheter att idrotta i Sverige. Härligt. Föräldrar vet vilken idrott som är bäst för deras barn. Oj, spännande. Ja, det är ju viktigt att komma ihåg att barndomen, den går liksom inte i repris. Och det är inget förstadie till någonting som ska komma senare, utan det sker här och nu. Och det är det vi ska se till, att det blir en bra barndom för våra barn, eller hur? Det är vårt gemensamma mål vi har. Barnkonventionen då, det är en riktig succékonvention. Det är så att alla världens länder har ratificerat barnkonventionen utom 2. Ratificera, det innebär att man liksom mer än skriver under den. Man ställer sig bakom den och man ser till att den liksom implementeras i lagstiftningen. Det är det som innebär att ratificera den. Det finns 2 länder som inte har gjort det här jobbet hela vägen in. Har ni någon aning om vilka länder det kan vara? Vad sa du? Nordkorea? Ja, skulle man kanske kunna tro. Finns det några andra förslag? Sverige är väl det? Sverige är inte ett av dem. USA, stämmer. Somalia. USA och södra Sudan är det som inte har ställt sig bakom hela vägen ut. Utan de har kört en light-version, att skrivit under den. Men inte helt implementerat den i lagstiftningen. Vet ni varför USA inte kände att de ville gå hela vägen in? Skolsystemet. Alltså, i USA så resonerar man så att barns uppfostran och liksom rättigheter och skyldigheter, det ligger på föräldrarnas ansvar. Mer än vad det ligger på samhället. Så lite det är förklaringen till att USA inte har gått hela vägen in. Okej, barnkonventionen. En av de 7 övergripande konventionerna om mänskliga rättigheter. Och det är den som har fått allra störst genomslag. Och det innebär då att de flesta länderna, de har ju ratificerat den här.
192 av 194 länder har ratificerat konventionen. Och det innebär att alla människor nästan i alla världens länder nu kan kräva av sina regeringar att de respekterar barns rättigheter. Och det är ett jättestort kliv framåt. Det här innebär att man måste regelbundet rapportera. Man måste rapportera till FN:s kommitté för barnets rättigheter. Rädda Barnen, vi gör också en del kompletterande rapporter. Och de lämnar vi till regeringen och till FN-kommittén. För det är liksom man skyldig till att göra när man har ratificerat den här konventionen. Okej, barnkonventionens... Den innehåller alltså 54 artiklar. Och nu har ju inte jag liksom riktigt kravet på er att ni ska kunna alla de här 54 utan till. För det är en ganska tuff utmaning. Däremot så kan det vara bra att känna till de här fyra. Icke-diskriminering, barnets bästa i främsta rummet och rätt till liv och utveckling och rätt till inflytande. Och om man liksom börjar nöta in den här lilla ramsan så man har de här fyra stycken med sig i bakhuvudet så att man nästan kan väcka er mitt i natten och ni rabblar de här så känns det som att ni har väldigt bra koll på grunderna i konventionen. Och framförallt så tror jag att ni kan imponera om ni kan fyra artiklar i barnkonventionen på nästa julfest kanske eller någonting sådant. Jag bara frågar, får vi möjlighet att ta del av det här bilds? Absolut. Absolut. Jag skickar alla bilder till via Rickard kanske? Jag skickar det till. Ja. Så ni får allting som ni vill ha. Och det är Pontus filmar nu så ni kan se det i efterhand också. Ni får allt och lite till. Okej, men vad innebär då de här artiklarna för oss inom idrottsrörelsen? Och hur ska vi förhålla oss till det här? Och hur ska vi implementera det här i våran idrottsrörelse? Om vi börjar med att titta på icke-diskriminering så handlar ju det om att alla barn är lika mycket värda och att man inte får diskrimineras utifrån kön, etnicitet, funktionsnedsättning, religion eller ekonomisk bakgrund. Också viktigt att ta med i våran del av idrottsrörelsen när vi anordnar aktiviteter och så. När det gäller barnets bästa och sätta barnets bästa i främsta rummet, då handlar det verkligen om att försöka förstå och få en förståelse för vad det innebär. Och för att kunna liksom göra det så måste man liksom verkligen veta vad tycker då barnet är barnets bästa och sätta det i främsta rummet. Det finns en forskare som heter Inger Eliasson uppe i Umeå universitet. När hon frågar idrottande barn vad som är barnets bästa, då svarar de att vuxna ska se till att barnen har roligt, att alla koncentrerar sig och att ledaren inte pressar dem för mycket. Det är vad de anser är barnets bästa och att sätta det i främsta rummet. När det handlar om barnets rätt till liv och utveckling då, så är ju det. Det handlar inte bara om barnets fysiska hälsa utan även om den andliga, moraliska, psykiska och sociala utvecklingen. Det handlar om att man ska ha möjligheter, både fysiskt och socialt, att kunna vara aktiva i sin egen utveckling, att leka, utforska och samspela, och att få tänka självständigt och få sina åsikter erkända. Principen om barnens rätt till inflytande, det handlar om rätten att fritt få uttrycka sina åsikter och att bli lyssnad på. Frågan om barns och ungdomars rätt att komma till tals, det är ytterst en fråga om demokrati. Om man tittar på de här fyra artiklarna, vilken tror ni har varit den tuffaste utmaningen att följa? Tvåan, definitivt. Tvåan, icke-diskriminering. Just ekonomi och sånt där. Mm. Fler förslag? Tolvan. Tolvan är faktiskt rätt. Det är just det som har varit den största utmaningen. Att låta barn och ungdomar bli delaktiga. Att få inflytande, att kunna få vara med att påverka. Men hur vet man att man inte exkluderar människor i tvåan då? Ja, ja precis. Jag tror att alla fyra är tuffa att ta hänsyn till.
Men det man har sett och det som man kanske tycker låter vara det enklaste, det är ju att man ska lyssna på barnen och liksom låta dem få vara med och bestämma om sin egen utveckling. Men det är det som har visat sig vara det tuffaste. Det är lätt att säga, men det är svårt att få in det i hela systemet och hela vägen. Från liksom ord till handling så är det en ganska lång resa. Sen vet vi av erfarenhet också att vi är inte alltid så tillåtande i våra idrottsmiljöer. Så vi diskriminerar på flera olika sätt. Naturligtvis vi också inom idrotten. Men även alla som är bekanta med flugans herre vet ju att barn kan vara väldigt grymma och diskriminerade mot varandra. Så, absolut. Alltså, barns rätt till inflytande kan ju också så att säga, i den yttersta negativa leda till diskriminering. Mm. Vi tycker inte om Pelle, han får inte vara med. Nej. Absolut, det vet vi alla som har jobbat med barn i någon form, att det är inte bara vi vuxna som kan vara liksom nedlåtande mot barnen, utan barn sinsemellan har också en ganska tuff jargong ibland. Och naturligtvis, absolut, visst är det så. Ja, vi jobbar ju med idrott för barn. När vi pratar om idrott för barn så är det upp till 12 års ålder. Att vi alltid utgår från ett barnrättsperspektiv. Fundera lite för er själva nu. Om vi bedriver idrott enligt de här riktlinjerna i den förening eller i den kontakt ni har i vardagen. Bedriver vi idrott utifrån de här premisserna? Gör vi det möjligt för fler ungdomar att hålla på med fler idrotter högre upp i åldrarna? Fundera lite. När vi pratar om idrott för ungdom så har vi åldern 13-20. Det som är viktigt här tycker jag, det är väl framförallt att man ska beakta att ungdomsidrottens första år ska präglas av allsidighet och lekfullhet. Och då kan man också fundera på, när är det motiverat då att satsa på en idrott framför andra? Och hur ser er ungdomsidrott ut? Är den lekfull? Finns de perspektiven med i idrotten när man planerar för ungdomsidrott? Och finns det möjlighet att satsa om man vill satsa? Finns det flera olika delar inom idrotten att använda sig av? En fråga? Ja. FNs barnkonvention har vi bara om barn upp till 18 år. Barn upp till 18 år. Och här har vi själva i Sverige tydligen gjort någon form av tolkning av det i barn och ungdom. Mm. Som inte följer den FN barnkonvention på något sätt. Eller hur? Nej. Nej, precis. Det stämmer. Och det är upp till 20 år av någon anledning. Och det är lite idrotten också som har varit där och tyckt att man klassificerar upp till 20 år. För annars blir du vuxen när du är 18 år i Sverige. Du blir myndig och du får rösta och du får gifta dig och diverse saker. Så att det är ju upp till 18 år som gäller. Men här har vi valt att köra upp till 20 år. Av flera olika. Inte den frågan riktigt över, utan vad är det som gör att man är skillnad i Sverige mellan barn och ungdom, men inte, man följer inte FNs barnkonvention fullt ut. Du menar att man delar upp det i barn och ungdom? Okej, okay. Jag missförstod din fråga. Ja, precis. Alltså när man pratar om barnkonventionen pratar man ju alltid om barn upp till 18 år. Men vi vet också att det är lite känsligt och man har nog valt i språkbruk att använda ungdomar. För att, alltså när man börjar närma sig tonåren och uppåt så är det inte liksom, då ser man sig inte själv riktigt som barn. Men i konventionen så då betraktas man ju skriftligen och byråkratiskt som barn upp till 18 år. Så det är nog mer i språkbruk att vi har valt att dela in det i barn och ungdomar. Men i Sverige skiljer ju mellan barn och ungdom vad man får inte, vad som är tillåtet att göra eller inte tillåtet att göra. Får jag sticka in? Absolut. Jag tror att idrotten själva har valt formuleringen ungdom för att fortfarande kunna tävla och rikta in spetsen. Mm. Och jag ska inte säga att det är en sanning, men det är min tolkning av varför vi inte har valt barnperspektivet, precis som FNs barnkonvention i idrottsindelningen. Är det den... Ja, men det innebär att vi följer FNs barnkonvention även med våra ungdomar 13-18? Ja, den är ju...
den gäller ju utanför idrottens regler. Alltså vi inom idrotten kan inte friskriva oss från barnen. Men för att fortfarande kunna tävla. Och vi kan väl få göra den läxan att faktiskt ta reda på när togs beslutet att inte följa. För FNs barnkonvention är överordnad Riksidrottsförbundets indelningar av barn och ungdom. Utan det är mer en teknisk fråga för, eller ja, som du säger, språkbruk. I det här sammanhanget skulle jag tolka ungdom. Det är fortfarande barn. I den här kontexten så är det fortfarande barn. Ja, men det är väl en bra läxa att ta reda på. Men, absolut. Tack för din fråga. Om jag förstår rätt så har RF gjort den indelningen. Ja, att RF ser idrottande barn upp till och med 12 år. Ja. Sen är det idrottande ungdomar till och med 20 år. Ja. Och där är vi fortfarande så att man pratar om lägre ambitionsnivå för att man då inte väljer elit. Så att vi har ju fortfarande en massa utveckling. Och nya saker, att verkligen förstå vad vi säger när vi säger elit och bredd och vad menar vi med ungdom och så. Ja, men precis, och visst är det väl jättenyttigt att kanske göra den läxan ordentligt för idrotten också. Att varför, åtminstone så att vi vet varför har vi valt att ställa oss på den här sidan och köra den här linjen. Liksom. Vad tycker vi är fördelarna med det? Mot att enbart följa barnkonventionen rakt igenom. Någonstans har vi ju valt att göra ett sidostepp av någon anledning. Jag tror att man bestämde sig för att skulle man få en elit så var man tvungen att börja någon. Det var ju mycket diskussioner för ett par år sedan. Den brukar vara het, den diskussionen. Ja, men jag tror att det var därför du sa man att vid 12 år måste man börja för att få fram en elit. Börja elitsatsa. Jag står inte bakom. Nej, men jag tror att du kan ha rätt i det. Det finns ju, jag hörde en statistik här som är ganska intressant. För jag menar, om man går tillbaka till 40-talet så började folk så att säga, idrotta i 11-årsåldern och höll på till 21. Idag börjar man i princip i 4-årsåldern. Så man fortfarande går 10 år, men det betyder att man slutar man är 14. Precis. Så vi har, så man tittar på barn och ungdom så har vi gått från att det är ungdomsrörelse till en barnrörelse. Kanske är någonting att ta med oss också när vi ska göra läxan ordentligt. Eller vad säger ni? Absolut. Det gjordes en undersökning av Rädda Barnen 2009. När man gick ut och frågade barn, hundratals barn och ungdomar som deltog på Dalekalia Cup i Borlänge. Vad man liksom, barns tankar om idrott och vad är en bra idrottskompis? Då ansåg man att en bra idrottskompis, det är någon som inte skriker, inte svär, klagar eller gnäller. Det är också viktigt att man är snäll och att man inte blir sur om någon gör fel. Och sen så pratade man också väldigt mycket om respekt för varandra och ta hänsyn för varandra och till varandra. När det gällde idrottsföräldrar då så ansåg barnen att föräldrarna ska vara stöttande. De ska vara peppande, de ska heja på och de ska inte skrika eller skälla. Och det är viktigt att de inte blir pressade av föräldrarna och att man visar ett engagemang för sitt barn. Att man är där och hejar på, man står där på sidlinjen och tittar, uppmuntrar och ser vad som händer. Idrottsledarna då? Ja, alltså en idrottsledare ska vara snäll. Men han ska inte vara alldeles för snäll, utan han ska också kunna säga till när det behövs. Och det är viktigt att idrottsledaren ser alla barn. En bra idrottsledare ska låta barnen spela lika mycket, ge alla barn lika mycket uppmärksamhet och ge alla barn beröm. Det här låter väl självklart för oss inom idrotten, eller hur? Det här var 2009. För 6 år sedan. Tror ni att det har hänt någonting nu då? När den nya undersökningen som är gjord 2015 tar upp just lite av de här frågorna på nytt. Ser vi någon skillnad tror ni? För 6 år sedan. Det var 351 barn i åldrarna 10-15 år som fick liksom svara på vad de tycker och tänker om toppning helt enkelt. Och vad som är viktigt för dem när de idrottar. 640 ledare som fick ge sin syn på liknande frågor. Får jag bara fråga, definitionen på toppning, vad är det egentligen?
Den här. Tack så. Jag visste att den skulle komma. Ibland är det så skönt att vara lite förberedd, eller hur? Det här är den definitionen som man gav till barnen för att barnen skulle kunna relatera till någonting när de fick frågorna. Jag säger att ledarna fick en lite mer avancerat språkbruk. Jag tror att ledarna hade mått ännu bättre av den här också faktiskt. Absolut. En fråga där tror jag. Jag tycker du far lite grann i ditt resonemang. Vad är ett barn? Ibland är det upp till 20, ibland är det till 15, ibland är det... Alltså när vi pratar det här, är det här ställt till barn med upp till 12 år? Eller? Den här undersökningen är gjord på barn upp till 15 år. Upp till 15, ja. Som är också i ungdomsverksamhet. Tror jag. 10 till 15 år, 351 barn är det som har svarat på den här. Pratar du om liten topping och vad som... Absolut, men det pratar jag utifrån idrottens perspektiv. Ja, precis. Nu är jag inne på Rädda Barnens SIFO-undersökning. Som jag egentligen är här för att prata om, tror jag. Och topping, det här var definitionen. Då har vi samma bild av det, eller hur? Vad säger då våra huvudpersoner? Jo, främsta motivet till att idrotta för barnen, det är att ha roligt. Är ni förvånade över det? Nej. Glädje och gemenskap, eller hur? Får jag ta en fråga där? Vad gör de andra 15 då? Procenten, varför idrottar de? 12. Ja, precis. Det kommer lite. Ja, precis. Det finns lite andra faktorer. Det här är ju liksom de stora skillnaden. Jag skulle kunna göra så att jag bifogar också båda undersökningarna om ni vill ha dem. Då får ni varenda bild. Mycket statistik. Bra. Men kul. Ja. Är det okej? Okay? Ja. Då skickar jag dem med er. Okej, okay, om man tittar på den här bilden då. Ur barnperspektiv, då är det alltså 3% som tycker det viktigaste med idrotten är att vinna. Ändå så är det 4 av 10 barn i åldern 10-12 år som har erfarenheter av toppning. Och det är 6 av 10 barn, eller ungdomar, beroende lite på vad man är i för terminologi nu, i åldern 13-15 år som har blivit liksom utsatta eller har erfarenheter av toppning. Jag bara frågar, 351 barn är inte jättemånga barn. Vilka idrotter är det? Var i landet? Det är flera olika... Alltså, ni kommer att se det när ni får alla bilderna. Men det är väldigt många lagidrotter är det. De största lagidrotterna och sen är det några av de mer individuella också. Ni kommer att få se hela spannet vilka man har frågat. Det är barn på idrott helt enkelt. Nej, för det är flera idrotter inblandade. Det är ganska många idrotter inblandade. Någonstans mellan 8 och 10 i alla fall. Man har gjort telefonintervjuer med barnen och föräldrarna och ledarna har man intervjuat via enkäter. Men om man funderar lite på det här, alltså hur hänger det här egentligen ihop? Alltså om man tittar utifrån idrotten vill och barnkonventionen, hur kan det egentligen se ut så här? 3% av barnen tycker att det viktigaste är att vinna. Ändå är det så stor andel som ändå blir utsatta eller har erfarenheter av toppning. Surra lite med grannen kort och koncist om varför ser det ut så här utifrån de riktlinjer vi har. Vad säger då ledarna i undersökningen tror ni? Ja, förekomsten av eller attityden till toppning, det tycks ju inte påverkas av om ledaren har en tränarutbildning i ryggen eller inte. Däremot så toppar ledare i mindre utsträckning om föreningen har någon form av handlingsplan eller policy eller någonting sånt som ska motverka då toppning och hur man ska agera snarare. Riktlinjer för agerande, ledarens agerande vid träningar och matcher. 6 av 10 ledare uppger att man har någon form av sånt här dokument i sin förening. Ja, yeah. Varför slutar barn att idrotta då? Ja, de tycker att det var tråkigt eller att tränaren var dålig eller att man inte var tillräckligt bra. Man kanske hittar en annan roligare sport.
eller tränaren var orättvis. Eller att man inte ser någon framtid inom sporten. Eller hade helt enkelt andra saker som man gjorde istället. Det kanske kostade för mycket pengar att vara med. Krävdes en massa avgifter eller utrustning. Man flyttade. Eller tränaren lät en inte spela så mycket som man själv önskade. Och naturligtvis så finns det ju flera orsaker till att barn slutar att idrotta. Och det är ju inget konstigt om det är bra orsaker. Men vi ska väl vara lite uppmärksamma tillsammans på när det är faktorer som direkt strider mot våran värdegrund som påverkar att man slutar. Det är då vi behöver vakna till liv och göra någonting kring det. Yes, den här är hyfsat svår att se, va? Eller ser ni längst bak? Det här är en bild som visar om man idrottar och om man idrottar i ett eller flera lag. Och det man kan se, ser ni staplarna eller vill ni att jag ska tydliggöra dem? Är de okej? Pojkar idrottar i något större utsträckning än flickor i flera lag. De flesta idrottar ändå i ett lag. Jag tänker tillbaks här nu hur det här harmoniserar med vårt mål att så många som möjligt upp i åldrarna ska utöva flera idrotter. Det livslånga idrottandet. Förlåt, men nu säger du lag. Ett eller flera lag. Här är det lag som man har frågat. Det är väldigt mycket lagidrotter som är frågade eller som är barnen deltar i. För det är väl sällan man spelar fotboll i två lag. Då är man till ett lag, men man kanske spelar fotboll i ett lag och så dansar man i en annan klubb. Men då hade det varit det är någon form av följdfråga på det, så att då hade man ändå kunnat liksom få till att de höll på med någon ytterligare idrott. Men det viktigaste är ändå att man funderar lite på hur det här hänger ihop faktiskt med vad vi säger. Att vi ska möjliggöra för ungdomar, att, eller barn ska jag väl hålla mig till nu hela vägen då, att kunna delta i flera idrotter. Ja, här är det ju inom samma... Frågan är ställd att man idrott inom flera olika lag inom samma idrott. Ja, fast så är inte frågan ställd. Jag uppfattar ju frågan så. Ja, och det är ju precis, det är en tolkningsfråga, tyvärr. Yes? Alltså det känns lite grann som att vi försöker skylla ifrån oss lite grann och ifrågasätta undersökning och blod, vad vi har fått för resultat och sånt där, istället för att inse att det är ett problem. Härligt, det är fakta. Ja, men det är väl bra. Och fundera kring, liksom, har man ställt frågan på fel sätt? Hur många svarar, hur många inte svarar? Men det här är ju problem. Ja, det viktiga är ju om man ska analysera statistik så måste man veta att det är rätt. Man kan inte dra slutsatser om statistiken. Alltså man kan tolka vad man vill med statistik. Och ska vi diskutera, måste man ju veta vad faktiskt resultaten är. Är det problem eller inte? Vad är problemet? Det svajas väldigt mycket här. Barn och ungdomar. Det är ju skillnad på en 3-åring och 15-åring och 18-åring. Hur man ska behandla dem. Det är ju ingenting som är problem med barnkonventionen. För den barnkonventionen är ju jätteviktig. Men hur man sen gör det i praktiken när man organiserar idrotten, det är väldigt olika. När jag tolkar den här frågan så tolkar jag den utifrån att man vill se lite om vad är det som gör att man kanske väljer tidigare att bara idrotta i ett lag eller inom en idrott. Finns det någonting som gör att det är tufft för barnen att hålla på med fler idrotter? Det är väl den frågan jag kan tycka att man ska ta med sig och fundera på lite. Kan vi göra någonting, vi som sitter här inom idrotten? Hur kan vi hjälpa till att det kanske ser annorlunda ut? Att vi har fler i de här staplarna, för det är väl här vi vill ha dem. Om vi ska liksom följa våra intentioner. Men jag håller med dig och jag håller med dig. Statistik, det är världens bästa och man kan faktiskt vränga den hur man vill om man är riktigt skicklig. Så man får ta det lite så. Finns det en direkt koppling till att ha hållit på med flera idrotter och idrotta länge? Ja. Inte i den här studien, men det finns forskning på det och det är lite det jag menar, att vi kanske liksom hade en, eller vi bör väl kanske ha en gemensam intention om att flytta fler då till fler idrotter och längre. Får jag fråga? Har man ställt frågan varför det ser ut så här
Och har man ställt den till även föräldrar? Man har inte intervjuat föräldrarna i den här undersökningen. I den här undersökningen har man pratat med barnen utifrån att det är Rädda Barnen som har gjort det och vi har alltid barnperspektivet. Och sen har man intervjuat ledare. I den här finns det inga föräldrar som har liksom gett sina synpunkter. Det finns säkerligen andra undersökningar på det. Det är jag ganska säker på. Ja. För jag är också förälder och det är liksom inte lätt att räcka till om man ska, om man har tre barn som ska hålla på med tre idrotter och man ska jobba också. Och, ja. Man ska ju hinna med så mycket annat än idrotta, ja, eller hur? Precis. Nej, men så att det kanske inte bara är... Jag förstår att det kan finnas problem i föreningar som begränsar att nej, men du måste alltid infinna dig när laget ska spela, då hinner du inte med annat. Men att det också är svårt för en familj att hinna köra runt Absolut. Barn till olika platser. Liksom. Logistiken är nog också en orsak till det här. Jag tycker inte att vi ska fastna i den här, utan jag tycker mer att vi ska liksom, alltså, acceptera att det ser ut så här. Hade du någon fråga eller? Jag höll med. Jag tänker bara, här får vi ta med oss vad vi kan göra i vår idrotts... Sen är vi föräldrar, men hur kan vi underlätta det? Hur kan fotbollen och innebandyn hjälpas åt att underlätta? Så precis. De här utmaningarna, jag har tre barn som håller på med två idrotter liksom var. Men hur kan vi ta med oss detta och underlätta för att vi vill ha fler som håller på längre? Precis, det får bli slutklämmen på den. Ja. Okej hörni, här har vi en. Så här kommer mycket av bilderna se ut nu. Så nu får ni hänga med. De här är... superlätta att läsa, så jag ska hjälpa er lite. Det här handlar om ledaren, varför man toppar, det är den här spalten. Och barn och ungdomar, varför man tror att ledaren toppar. Och bland de som har varit med om toppning, många eller några gånger, så uppger nära 4 av 10 att de alltid efter, eller mycket ofta, fått vara de som har fått spela när ledaren har toppat laget. Och bland de som varit med om toppning någon gång uppger nästan 7 av 10 att de var det barnet då som fick vara med och spela. Och att man tyckte att det kändes roligt, men också orättvist för de som inte fick vara med. Bland de som inte fick spela lika mycket när laget toppades, så menar de allra flesta att det kändes tråkigt och orättvist. Här ska vi komma ihåg att barn har ju ett ansvar för andra barn i sin förening eller lag eller klubb. Och man tar ganska stort ansvar här. Och det är inte alltid att det är jättekul att det var jag som fick spela, för min kompis fick inte spela. Och jag ser att hon eller han eller hen blev ledsen. Så att vi lägger ganska mycket ansvar på barnen här utifrån att vi vuxna väljer hur laget ska matchas. Ja, här har vi då ledarna som tror i hög utsträckning att barnen och ungdomarna förstår och accepterar toppning. Barnen och ungdomarna och på sin sida då tycker det känns tråkigt, orättvist och mindre bra. Alltså vi har drygt 40% av ledarna som har toppat som uppger att de upplever att barnen förstod och accepterade toppningen. Och när man ställer de här bredvid varandra så känns det inte riktigt så, tycker jag. Eller hur? Tränaren toppar för att vinna, göra laget bättre, och barn och ungdomar vill att alla ska få spela lika mycket. En andel av barnen, 24% totalt, tycker att man ska lotta inför varje match vilka som ska spela. Och en väldigt, väldigt liten andel tycker att man alltid ska välja det bästa laget att spela med. Vilket då också innebär att alla inte får spela lika mycket. Ja, vad vill man som spelare ha för stöd i sin utveckling då? Ni kommer ihåg att vi nämnde liv och utveckling i barnkonventionen. Vad vill man ha för stöd av sin ledare under matchen? Ja, en hel del positiv uppmuntran, att bli sedd. Känna sig delaktig, man vill ha stöd. Peppning, en positiv attityd och lagom ljudnivå i båset eller på sidan av planen. Men också så vill man ha vägledning och en schysst korrigering till ett bättre agerande, men man vill inte bli kränkt i korrigeringarna.
Ledaren upplever att det är viktigt för föräldrarna att vinna. Hade vi några idrottsföräldrar här? Känns det bekant? Mm. Ja. Och barnen upplever inte alls sådana krav från föräldrarna. Det här vi börjar prata om samsyn på barns idrottande. Toppning förekommer oftare i föreningar som saknar handlingsplan eller policy. Ungefär hälften av ledarna tycker att det är okej att regelbundet eller ibland toppa sitt lag, speciellt under viktiga matcher, kupper eller när motståndarna har växlat upp och toppat upp sitt lag. Mest toppar man i lag i åldern 13-15 år. Och av de ledare som anger att de toppat sitt lag så menar drygt 4 stycken av 10 att det gör hela laget bättre på sikt. Och 24% menar att fördelarna med toppning överväger nackdelarna när barnen är 7-15 år. Drygt 40% av ledarna som toppat upplevde ju att barnen förstod och accepterade beslutet. Det är män som toppar i högre utsträckning än kvinnor. Och som sagt, det verkar inte ha någon betydelse, någon större betydelse om man har tränarutbildning eller inte. Men däremot om man har någon form av policy för hur man ska agera som ledare i föreningen. Och att det är 6 stycken av 10 föreningar eller ledare i föreningen som uppger att man har en sån policy. Det verkar kunna minska lite risken för toppning. Nu ska jag köra en jättekort filmsnutt. Den är 30 sekunder. Har ni någon? Ska jag bara trycka igång tror ni här eller? Vi kör på teknik. Det tror jag. Det ska jag inte, kan jag upplysa om. Men musen tror jag. Ah, nu blev det jättejobbigt. Kan du assistera lite? Det tidigare för mig. Ja, eller hur? Det är så skönt när man har en backup, eller hur? Om man sitter på ett tåg fast låst. Perfekt. Du kan, det är 30 sekunder, sen kan du stänga ner den och gå tillbaka. Ingen skydd i världen hjälper mot utanförskap. Barn kränks, även inom idrotten. Nu kan du gå din förening. Gör något åt det. Ja, du kan hoppa till nästa där. Gud, han har en sidekick här, det var ju kanon. Sist den, där, perfekt. Bra, ja. Inga skydd i världen hjälper mot utanförskap. SISU och Rädda Barnen har ju tillsammans arbetat för att skapa och arbetar för att skapa trygga idrottsmiljöer för våra barn och ungdomar. Det handlar om att göra 5 steg för att göra en handlingsplan. Det här som vi pratar om som faktiskt kan minska risken för att våra barn och ungdomar utsätts för toppning i vår idrottsrörelse. 5 steg och det handlar om att helt enkelt få klart för sig hur man ska agera innan det sker något, men också få hjälp om man ser att det sker någonting. Vart ska man vända sig? Hur ska man gå vidare? Här jobbar SISU och Rädda Barnen tätt tillsammans. Det finns jättemycket broschyrer och ni får jättegärna ta en hel uppsjö av dem. Inga skydd i världen, och det här är också en form av snabb checklista. Om det är något barn som man ser far illa så har vi en anmälningsskyldighet, och hur gör man då? Och den finns i den här. Ni vet väl också att Rädda Barnen var en av dem som var med här i den här stora satsningen Ge bort till sport, ni vet, som gick. Så att vi får nya medel just för att jobba med High Five, som är den här satsningen som SISU och Rädda Barnen samverkar kring. För en trygg idrottsrörelse. För våra barn. Nu är de bara barn. Nu är de inte ungdomar längre. Okej.
Det var alldeles ur det. Någon form av tid för lite reflektioner tror jag att det är nu. Stämmer det? Ja, Helene kanske vill, du ville säga någonting. Ja, nej, jag tänkte just det här med toppning och vad barn säger och det, så får man ju ta med sig det att barn är ju, de vet ju vad de förväntar sig att de ska svara. Så att allt sånt här och lite det som vi har pratat om här, är det sant eller inte och alltihopa. Jag tror att det viktiga att ta med sig är ju att när vi pratar om FNs barnkonvention så är det att se varje barn, inte barn som grupp. Och i de här varje barn så är de här 3% som älskar att vinna som självklart också ska få utlopp för sin. Men då tänker jag att då kommer ju den här vuxenförståndet med som säger så här, ja men det är inte vettigt att träna varje dag därför att du behöver göra annat också. Så att all den här statistiken, det vi pratar om, toppning och allting, det grundar sig i att barn är barn och har rätt att få skydd av oss vuxna för att vi förstår lite bättre. Det är inte så att vi säger så här, du får välja att borsta tänderna. Därför att vi vet att man behöver borsta tänderna för att man ska inte tappa dem när man är 15. Men det är inte det argumentet vi säger till våra barn. Och valfrihet, självklart. Men inte så att de får välja meny. Utan de kanske får välja mellan köttbullar eller falukorv. Så att delaktighet, självklart att lära sig att ta eget ansvar och alltihop. Det handlar inte om att alla barn ska ha sin syn på hur idrotten ska bedrivas. Utan det är att man ska få påverka själv. Men det jag tycker är viktigast är att vi som vuxna ska ju få barnen att känna sig att jag kommer att kunna bli bra inom idrott även om jag just nu kanske inte är lika bra som min kompis. Så det är det som betyder att driva idrott utifrån barns perspektiv. Det är att vi ska ju fånga upp varenda liten grej hos varje barn och säga så här, men förra gången så sprang du bara så här långt. Titta, så här långt springer du idag. Alltså att utifrån varje barns utvecklingskurva hitta någonting och peppa dem, det här med beröm. För de vet ju själva precis det här med att man är dålig för att man inte blir uttagen. Så att den här alltså undersökningen och Rädda Barnens arbete är inte något vi ifrågasätter överhuvudtaget. Men det som vi ska ta med som idrott, det är vår möjlighet att tända stjärna i ögon. Alltså att varje barn ska känna att jag kommer att bli bättre. Eller jag tycker att det här är roligt. Och en del är där för gemenskapen. Andra är där för tävling. Och det måste rymmas i det här. För det blir så, vad då ska vi sluta tävla nu? Bara för att man då ska ge alla barn rätt att vara med. Nej, men det är betydelsen av resultatet som vi inte ska fokusera så himla mycket på. För du kan ju vinna en match men har spelat urdåligt. Därför att motståndet var annorlunda. Så att då är inte den vinsten, säger ingenting om prestationen. Och det är det vi måste ta med oss. Det är en hel nyckelknippa med olika nycklar som vi behöver ha med oss när vi jobbar med idrotten. Och prestationen är ju inte resultatet, det är ju inte målet eller liksom antal mål, utan det handlar om prestationen är ju just det du beskriver. Just det här barnet i den stunden sprang lite längre eller slog den där perfekta passningen eller var en bra kompis till någon. Och det är väl det vi ska hjälpas åt att uppmuntra när det gäller barnidrott upp till 18 år, eller hur? För gemenskap som personer heller. Ska vi säga att man måste vara gemensam bara för att få vara med i idrotten? Därför vissa barn kanske inte alls har utvecklat socialt på det sättet ännu att gemenskapen är det viktigaste. Så att vi har mycket att liksom fundera kring, men att börja och tänka utifrån varje barns syn på sin idrott, inte se barn som en grupp. För det är ett vuxenperspektiv ner på barnen istället för att barnen själva ska få liksom tänka till och tycka till. Jag tycker väl framförallt om man ska ta med sig någonting så är det just den där som vi inte var så bra till att jobba med, den artikeln i barnkonventionen. Alltså barns inflytande. Våga fråga barn på träningen vad de tycker är roligt, vad de skulle vilja göra mer. Alltså barn är kloka personer, ibland mycket klokare än vad vi vuxna är. Och kan faktiskt föra in det här barnrättsperspektivet, alltså barnens syn på vad de vill göra och hur de vill utvecklas. Det som vi egentligen säger att vi gör och att vi följer. Så vi kanske ska ta oss själv lite en funderare och ta oss lite i kragen och tänka att vi kanske kan bättre än så här. Men det är väl det som är utmaningen, för att det är verkligen vad barnet tycker.
Eller är det vad kompisarna tycker? Eller är det vad föräldern tycker? Och då tänker jag att det är ditt jobb. De tror att ledaren... Ja, precis. Och det är här vi ledare, eller föräldrar, men ledarna framförallt då har ett ansvar att verkligen försöka då tolka, analysera, hitta sätt att försöka nå fram, prova på något annat sätt för att verkligen försöka få sån sann bild som möjligt av vad just det enskilda barnet tycker och behöver för att utvecklas efter sina förutsättningar inom idrotten. För det är en fantastisk rörelse vi representerar. Jag är Anke Kjell från Rädda Barnen. Du har varit här idag och pratat och nu pågår det massa diskussioner. Vad tyckte du var kul idag med den här föreläsningen? Jag tyckte det var roligt att kunna få belysa utifrån och koppla idrotten vill till barnkonventionen och hur vi kan använda barnkonventionen i idrottsrörelsen på ett bättre sätt för att undvika det här. Ja. Och det var mycket frågor idag runt det här och material och sånt. Och var hittar man allt material nu när man ser föreläsningen? Allt material kommer deltagarna att få utskickat till sig efter föreläsningen här nu. Mm. Och den som ser filmen, vad kan man ladda ner det? Man kan ladda ner det ifrån Rädda Barnens hemsida. Mm. Ja, men det är bra. Tack så mycket.